dag utställning. Det är min utställning som jag hade bott i hus vid samma adress i 40 år. Och under 40 år har jag utvecklat som konstnär. Har jag mognat som människa. Och det hände mycket de 4 decennier. Och jag visar lite grann som jag gjorde tidigare. Och nu senaste verk. Och jag har gjort den utställningen har ett tema. Nu är det höst och jag är från Korea. Och varje höst då längtar jag efter våran koreansk ginkgoträd. Som är så vackra med solljus hela åttor. Det skinner som solljus. Och den ville jag ha fram här i mitt nya land, Sverige. Då hänger jag 40 olika ginkgoblad som är tema just den här utställningen som händer på hösten. Och alla mina material, jag använder det gamla skolböcker. Gamla som 300 år gammal. Då tiden, vi är koreaner men då tiden använde vi skolböcker. De flesta står på kinesiska. Så de flesta är kinesiska. Som jag hämtade från olika böcker. Och för mig, det texten, vad det står, det är inte viktigt. Utan form, jag ser de där texterna som form och färger. Papper är mina färger. Och sen jag ser den. Jag kan läsa ibland. Så jag vet ju. Jag ser, tar inte fram negativa mening. Då använder jag inte till min konst. Så de här gamla papper är ljud av mulbärsträbark. Och våran koreanska mulbärsträbark har längre fibrer än andra länders. På det viset är det mycket starkare att använda. Så jag klipper och tvinnar till tråd. Jag väver in och ut. Det är min olika uttryck. Jag tycker inte om såna platt yta, utan det ska vara mer levande. Och jag använder gärna metallduk. Och de står tråd, de stödjer en tunn papper. Så det är metallnät och papper. Och jag använder trälim. Det är den trämaterial som jag hade jobbat sedan 90-talet. Och jag har målat som alla konstnärer. Jag målade olja, akvarell. Men det var okej när jag var i Korea och visade mina oljor. Men här är västerlandet. Och jag kom hit och visade mina oljor. Det är inget speciellt. Alla målar. Och dessutom de är också duktiga här. Det blir ingen konkurrens. Så när jag hittade mitt pappersmaterial, då var det egentligen mitt eget. På det viset, jag är välkomna från olika gallerier, för att jag har mina egna saker. Så det är en sak som jag kan leva längre som konstnär. Okej, Bo Ubokli, som vi ser, du är jätteduktig konstnär och du använder tradition. Som du sa, eller man ser faktiskt, du har hållit på traditionen genom olika former och material som du använder. Det är jättefaktiskt fint för att man stoppar inte på bara färgen och ducken. Nej, du har olika idéer för att fokusera om konst eller modern konst
Och det är behöver inte språket, konst. Finns ingen gränsen mot konsten. Och du lyckat faktiskt för att göra, man kan säga, jättefint konstord. Min fråga, vad tycker du om den konsten efter kanske mer än 60 år som de har jobbat med Langkori och du har gjort olika konstutställningar, inte bara här i Sverige. Du har gjort genom hela Europa eller USA och Korea och andra landet. Men vad tycker du om den produktionen? Vad ska du ligga på hemma eller ska du ligga på källare eller vad har du som idé? Att mina konstverk? Precis. Ja. På framtiden? Framtiden? Som jag hade gjort hittills, det är konst i hemmiljö oftast. Jag har inte gjort någon offentlig ställe någonting än, men det blir bra om jag kan göra det någon gång till folk som kommer till det offentliga stället. Men så länge jag är nöjd med alla de där gamla material från Asien hamnar svensk hemmiljö, jag är glad för det. På det viset till asiatisk inflytande till västerlandet. Jag är en mellanbro mellan Asia och Europa. Så att de kan hamna till olika ställen, det är bara, de flyger kanske till någon hemlän igen. Och sen det, de är fritt, de får vara vad som helst. Okej. Det kan vara källan. Stort tack, Wubokli. Och vi hoppas vi kan se din konst på Modern Museum även i Sverige eller andra länder. Därför du har jobbat så mycket om konstverksamhet. Och det är inte bara man kan säga konst genom material. Nej, det är konst genom handen och hjärta och hjärna. Stort tack! Tack så mycket! Vi ses!